Men vi hör det inte! Artikulera! Ja, du ska inte ordentligt sjunga då? Nej, det är bra. Vad säger som att humma? Sockervaj, en kanin, ser du väl? Men det skiter väl jag i. Snälla Dan, vi håller på och liksom prövar oss fram på Shakespeare på en scen som vi fått låna. Kan du snälla ta på någonting seriöst? Nej, jag har jättelång tid att ta på mig det här. Vad fan? Nej. Men du kan väl gå och ta av den om det tar så lång tid, tar vi inte att ta av den, eller? Jag kan inte ta av mig den där, jag är helt naken under. Men skit i, vi kan hjälpa oss åt att ta av den. Kan du snälla ta på den? Jag vill inte att du hjälper mig att ta av den där. Men ta den själv då. Nej, jag kan inte. Jag ser inte. Jag är för fan enhet. Jag kan inte göra någonting. Men Dan, snälla byt om. Vi vill ju bara på den scenen göra. Vad fan, Dan? Fan. Bra jobbat, Bad. Nej, vi gjorde det, eller hur? Jag menar, du satte dig med piruetten och allting. Jag menar, jag tyckte jag gjorde tack, det. Tack, detsamma. Ja, eller vad menar du? Nej, ingenting. Okej. Okay. Ah, ja, men vad väntar vi på? Ska vi gå och träffa pärarna? Hej. Visst är det du som är Asa, va? Jag tror du ska lära upp mig idag. Jag heter Dan. Åh, förlåt, är du okej? Okay? Vänta, visst är det du som är Asa? Jag tror du ska visa mig runt här. Sorry. Jag heter Dan. Vad önskar du dig? Frågar du det nu? Det är inte mig. Så du vet att du fick önska dig vad som helst. Ah. En bättre scenpartner? Aj. Okej. Hjälp! Hjälp bara! Hon är för fan! Hahaha!